upp på Södertäljevägen sågs en dagens syn för sägen. Alla bilar börjar tuta när en öppen sportbil kruta rätt emot det röda ljusen. Flickan hon var snygg till tusen. Trots det sa polisen mycket som ej lämpar sig för trycket. De vred om små tändningsnycklar, sparka gång små motorcyklar, öppnade på alla spjällen. Sedan börja karusellen. Brrrr, underbara läten. Brrrr, flickan låg i täten. Hon stack iväg i 100 knutar, efter henne 4 snutar. Brrrr, undrar hur det slutar. Vänsterregeln var det inte tal om. Vår hjältinna börjar köra slalom. Braka genom kö och trängsel, under bommar, över stängsel. Åh, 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 som hon stod på. Åh, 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 hur ska det gå? När hon hanns i kapp av någon, jäckande mot denne såg hon. Åh, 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 mig ser man på. Och i höjd med midsommarkransen en slängkyss fick polisordonansen. Hej med er gulliga snutar, jag måste öka på några knutar. Heja, heja, hemmalaget, ni får inte tappa taget. I kungens kurva, in vid vägen, en SO-mack belägen. Hon sprang in på toaletten, utanför poliskvartetten. Väntade i 4 minuter. Äntligen kom flickan ut där, möter 4 barska miner. Flickan liksom solen skiner, hennes ljusblå ögon glittra, när hon plötsligt börjar fnittra. Ni trodde inte att jag skulle hinna, va? Ni trodde inte att jag skulle hinna, ha?